Om ni inte känner igen den här tjejen så är det kanske inte så konstigt om man inte har hängt med i SOE bland annat. Det här är nämligen Michaela Johansson som helt plötsligt har kommit till Eskilstuna Guif. Ja, jättekul. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Med förflutet i SOE som jag sa, Skövde och Skara bland annat. Jajamän, både där och Skövde och sen även ett år i Tyskland. Så det är en rutinerad tjej som kommer. Ja, det får vi väl ändå säga. Men kommer dock nu från en lägre division? Ja, har spelat ett år i Hammarby i division 3 faktiskt. Lite för skojs skull. Sådär. Hur känns det då att komma till Damallsvenskan? Jag tycker det är jättekul att få testa på helt luften igen och förhoppningsvis lite bättre stämning, mer publik och hårdare kamper. Vad kommer vi i publiken att få se av Michaela Johansson då? Jag är väl en spelare som ofta ger allt och går in med inställning och sen är väl spelsinnet min största styrka. Och först och främst så handlar det här om 2 matcher till att börja med. Japp, 2 matcher får vi se vad som händer sen, men jag hoppas kunna bidra här i 2 matcher framöver. Och det är ju faktiskt så att det är så färskt så att du inte ens träffar lagkamraterna knappt, eller? Nej, det blir in nu att göra första träningen, så det blir spännande och väldigt roligt. Lycka till och välkommen igen. Tack så jättemycket.